Minecraft Let's Play The Alternative. Hej och välkomna tillbaka till Minecraft Let's Play. Idag ska vi spela Minecraft Let's Play. Så vi börjar med låten här. Jag kommer höja den också tills vi kan säga 65. Det är bra. Så vi ska spela lite Minecraft då för att se hur det går. Jag har just nu, som ni kanske kommer ihåg i förra avsnittet, tror jag det var, så gjorde vi en farm. Och vi har ju nu nästan i princip är klart allt. Vi behöver bara en stapel kista till kanske. Närmare mot kanske nästa gång så kanske vi behöver det, för vi kommer mina ganska mycket sen. Just nu så har vi ju gått ner och minat lite grann, så vi har ju lite iron som vi ser här. Vi har 5 iron. Vi har redan en bucket som vi har gjort. Ingenting i furnacen. Vi har ju gjort lite mat och vi har ju massa redskap, så det mesta är i princip klart. Nu är det bara några små saker som att göra klart achievementen, eller i alla fall de viktigaste, och kanske fortsätta. Så just nu, smält en iron ingot. Jag råkar göra hot topic efter att det smält ju, om ni kanske kommer ihåg det. Så jag måste hitta mer iron för att kunna göra det. Men nu ser vi att det börjar bli natt, så det gör vi inte. Jag bara släcka lampan här igång. Inte lönt den igång. Så vi kan göra att vi kan vänta tills det blir natt. Och så ska vi sen sova. För att sen kunna gå ut och explora världen. Vi behöver inte 2 egentligen. Så det är bättre att jag faktiskt, om jag hade ju redan, vad fan vad dum är. Hade jag redan, men jag sov faktiskt inte det. Så nu borde jag kunna sova. Sådär. Han inte, fan. Just jag har caps lock i. Så det vi ska göra idag är att vi ska hitta en ny gruva, och så ska vi försöka uppgradera våra vapen eller rustningar typ. Alltså våra tools, inte rustningar. Vi ska kunna rusta upp oss med mycket bättre saker för att kunna sen fighta oss mot zombies och sånt. Så kanske diamond svärd, kanske iron kläder, armor och sånt. Så vi kan väl gå och först så kan vi ju åtminstone bygga upp oss till så att vi åtminstone har lite hela saker, kan man säga. Så vi kan börja med att göra 2 8 pinnar, eller ja. Så gör vi sen en till pickaxe ifall det skulle se ut så. I Sverige ifall det skulle ta slut. Jag känner att det är väldigt högt musiken. Nu blir det svärdet ett av. Musiken är väldigt hög, som ni kör, som jag hör det. Så är den väldigt hög. Alltså 40 ska jag passa. Så vi kan börja med att gå ut då. Och vi behöver inte ha med oss alla tools egentligen. Har vi yxa? Skulle behöva en snabb yxa. Ifall vi skulle hitta något träd och sånt. Alltså förut så kunde jag inte göra någonting i Minecraft när jag började, så. Jag antar att alla behöver ju bara någonstans. Man visste inte ens man craftade ett svärd först. Kan jag bara spela. Jag antar att ingen visste. Jag har aldrig spelat survival innan. Alltså, förrän jag faktiskt gjorde det på PC. Förrän jag skaffade det på PC. När jag skaffade det på PC så testade jag survival en gång. Det var ganska kul. Jag byggde det som jag gjorde där. Så byggde jag in i en grotta hem där. Och så bodde jag där typ. I princip ett tag. Och jag är i och för sig ganska lite mat, så nu kan jag liksom inte göra stora saker, men man kan åtminstone försöka hitta någonting. Det här är ett får som jag kan ta. Hallå, var ska du? Var ska du? Hallå? Vem fan tror du att du är? Sådär ja. Ska vi försöka leta? Det är ju jorden någonstans. Någon högt. Man kan ju träffa mig sådär.
Vad gör man så? Får man extra udd då eller? Nej, jag bara får tre. Precis, jag får två gånger. Så vi hittar en snabb tunnel. Vi kanske kan göra så här. Så har vi i alla fall en aning om vilket håll vi ska gå till sen. Gå mot sen. Kolla skuggan där. Hur fan händer det? Om vi hittar en grotta då vill vi köra på det i alla fall. Okej, här hittar vi just den då. Där borta är en grotta. Kan vara. Nej, jag är ingen grotta. Tur att den finns med den här tjejen alltså. Här man kan zooma in och så. Annars hade jag nog gått dit och så upptäckte jag att det inte fanns. Där är sommar, så det behöver vi. Man kanske inte behöver egentligen, men det är kul att ha. Vad är det sugar canes? Ja, man kan ju socker av det. Så, alltså om man vill göra tårta då, men om man verkligen vill göra alla achievementen. Så är det ju bra att ha. Jag kan hitta någonting här. Nu har jag förlorat de torcherna, men det är strunt samma. Som ingenting egentligen. Det är som småsten. Om man tappar en sten typ. Det är som att du bara plockar upp en annan. Här har vi en fin slätt. Ska vi se om det finns något där. Alltså shit, jag var helt mätt så måste jag döpa ut. Jag försöker inte springa för mycket nu då. Jag har ett skelett. Det kan vara både bra och dåligt. Det kan betyda att det är väldigt nära en grotta. Eller att den bara är under träd. Ska vi se vad korna gör här. Tjena kon. Cowtipper, yay! Jag ska se om vi snabbt kan... Okej, nu kan jag gå lite vilse här. Men det struntar jag i, för dör jag så går man ändå tillbaka till min säng. Och jag kan nog till och med skriva slash home. Nej. Det var ett gammalt kommando jag för mig har hört. Till och med för mig att Marcus Nyman stampsite har sagt en gång att det ska vara ett kommando för... Kanske funkar, men det gjorde inte. Jag ska se här. Alltså det är bättre om jag hittar en grotta. Än att man hittar hem liksom. Vi hittar en grotta med saker så i och för sig alla min diamond. Iron är i och för sig bort i man. Det kan jag ju få tillbaka annars helt enkelt. Så jag har ganska mycket ull för att göra en liksom säng igen ifall jag skulle fejla. Jag vet ju ändå att det ligger ungefär där borta. Så. Det blir ganska enkelt lite, men nu ser jag här. Det ser ut som ett väldigt bra ställe att lägga en grotta på. Fast det är ju värre som jag bestämmer du, annars var grottan ska ligga. Det här var häftigt att bo där uppe. Hur långt går vattnet? Oj shit, vi testar att gå upp här i alla fall. Alltså här känns fan gött att gå upp här alltså. Här fan vet jag inte om man kan gå upp här. Här kan jag nog fan gå upp alltså. Om det här är ju fan världens bästa ställe alltså. Ingenting kan gå det här stället. Det känns här lite oroligt bara att jag ska ramla ner, men det är ju shit happens då alltså. Jag dör ju inte. Va? Jag kommer ju dö, men kanske inte med en gång. Nu ser ju det här ut som en väldigt bra ställe att bo på faktiskt.
om man inte bryr sig på att dö om man failar, men annars är det ju väldigt bra ställe att bo på. Och sen kan man ju faktiskt bara göra så här, liksom bara gå ner så, och sen faktiskt bara göra så här. Jag kan också landa i det här vattnet så, ända där nere. Så det gör ingenting om jag faktiskt skulle ramla ner på den sidan. Men... alltså det är ju dumt att försöka också. Jag har hört, det är ju dumt att försöka. Sen så är det ju också bra, det kan ju vara nödvändigt att... det här vattnet kan vara väldigt nödvändigt också kanske kunna... använda det något. Sen så är ju havet här precis, så i och för sig, om det... är det till och med långt ut nog så jag kan till och med hoppa ner här. Här är till och med lite sån här alltså. Till kol. Så alltså, jag tycker det här är ett väldigt bra ställe att bo på. Så om man flyttar hit så kanske till och med bygger trähus här uppe. Det blir ju liksom världens största trähus. Men... eller att jag faktiskt bor där i dalen där istället. Alltså att jag bor där i. Alltså där nere bor jag utan någon marken eller någon. Vi försöker komma tillbaka till där vi var. Fick jag YouTube-meddelande. Vi försöker komma tillbaka till där jag bor. Och så gör vi faktiskt så här. Att nu dagen... det här, idag är faktiskt att hitta ett bättre ställe att bo på. Och det är avklarat nu. Så vi kan säga att bygga stället. Fixa stället och bo där typ då. Så jag vet ungefär att det är där jag bor. Så, eller där vi andra först är med. Så man sticker dit, för om ni tänker jag bor där i dalen liksom, det har varit ganska gött och så. Ser ni också att jag har livkedd lite sånt här man skulle kunna använda. Biff går ju bra, men kyckling går inte. Alltså äter du rå kyckling, då blir det sjuk. Så att äter du rå kyckling i verkligheten så får du salmonella, och det är säkert där de tar ifrån. Salmonella är en väldigt farlig matdom där du faktiskt kan, tror faktiskt att man kan dö om den är känslig för det. Fast det är ingen sjukdom alla här får liksom. Det är som en sjukdom som... ooh. Ja, men idag så kör vi rätt sent. Har jag en torch? Nej. Nej men nej. Häftigt. Vi går upp och hämtar träd. Och så skapar vi trä. Och så skapar vi träpinnar. Och så fan tar vi det alltså. Jag har lite råbiff så det går ju. Sen är det en kul grej, alltså dör en ko av det blava, men lyckas att själva stä... oh shit vad mörkt det är. Det här är inte bra, det här är inte bra. Ta alla såna. Ta detta då. Fan. Ta lite av detta kolen. För kol är bra att ha. Alltid bra att ha. Jag ska bara förstöra den här. Så där kan jag förstöra de här först. Eller kan använda de andra. Det är ju dumt att ha liksom 4-5 använda samtidigt. Så faktiskt så är 2 uppgör avklarade. Man ska ta det som du vill också. Hitta en bättre grotta. Men den är inte avklarad än, för det kanske är en skithålig grotta så. Enderman. Han tepjar dem. Kan man säga. Här har vi då zombier. Och spindlar överallt. Bananpaj i lingonskogen. Jag har på en grej. Jag la ut fickan på ju. Vi kanske ser dem här snart. Men man kan se, det är ju torches. Och torches i det här mörkret. Alltså man bara tänker att man kan ju kanske se det lätt. Shit, en jävla witch! Man kan inte dö av sånt. Man ska inte i alla fall. Nu dör jag. Nej, just det. Man kan inte. Yeah. Ibland så börjar man fundera om man verkligen kan eller om man verkligen inte kan. You died! Mm-hmm. Kul att veta. Okej, vad kul. Ja, visst. Det blir jättekul när man inte ser.
skulle förlora den här och se ifall jag skulle dö igen, men... Det är ju bättre än ingenting. Jag ska inte göra sån här upptäcktsfärd igen. Aldrig. Vad är det här för punkter? Det är spindlar, det är Enderman! Var är de här jävla... Fuck you two! Var är de här jäkla ficklamporna alla ut? Jag borde vara ganska nära här snart. Åh, fy 17. Det här känns inte kul, det här känns inte kul. När man vet att man är jagad och... Nej. Ni vet hur jag känner mig när man är jagad i ett spel. Där är ficklampa. Torch. Här dog jag, här dog jag, här dog jag. Jag borde se några grejer snart. Plocka upp det så springer jag. Och så dör jag igen så kommer jag bara, nej. Jag kan inte dö igen. Nej, alltså. Farot Fanders skogsbanan. Jag försöker inte svära så mycket så. Jag säger andra ord så lite. Det är så jävla äckligt, de springer. Går. Jag kan inte springa och gå själv heller. Och skojar du? Så får man säga gött som fan alltså. Man hittar, tror jag är tillbaka här nu. Första gången jag ser det. Gött att hitta en gött alltså. För nu vet jag att det är jävligt nära. Jag tror det är andra sidan här. Fan vad härligt. Aldrig att jag stannar så länge ute igen. Det där kunde vara mitt. Det där kunde vara att hela spelet gått åt helt liksom. Jag gör inte det igen. Bara för att tillägga. Så kommer alltid att ett bra vara gör en achievement. Nu är det så att min farm är här. Vilket kan vara ett problem. För jag har ju farmat den här farmen. Alltså jag har hållit på med den här farmen jättelänge nu. Alltså inte jättelänge men alltså jag en hel episod. Så jag tänker liksom så här att om man faktiskt förstör farmen, tar alla seeds och tar vatten med hinken alltså och faktiskt sticker med det. Och skulle jag nog kunna vara här ute redan nästa dag. För det är ju så att det här måste vara klart. Och det är det nu ju. Så jag kan börja med att hugga ner det jag ska ha med mig. Nu är det så att jag kan inte få plats med allt detta. Så jag kommer att välja några block att skita i. Så jag kommer välja de blocken jag måste ha. Det lär jag behöva. För jag kan göra av sånt. Det lär jag behöva. Det lär jag behöva. All mat. Lite fläsk vet jag att jag inte behöver egentligen. Men det kan man ha användning för. Ifall man är ute och man faktiskt behöver någonting att äta. Då finns ju det där. Nu ska jag bara ta bort dirt. Så alla skitblock. Vilka jag faktiskt inte har nu. Så kommer jag inte med mig. Så det är allt jag kommer inte med mig faktiskt. Så nu, grejen är jag kommer göra nu är att jag faktiskt kommer ta sönder den här kistan. Vad jag tänker nu är... Oj, jag plockar nog inte upp jorden än. Så jag tänker nu att om jag förstör den här kistan, så. Den här kistan, så. Så kommer jag att slänga ut... ett bröd här nu. Och så hoppas jag att kistan väljer. Så kommer man hålla på och slänga ut. Så. Och plocka upp den. Så det vi gör nu, om du ser här nu så har vi seeds här någonstans. Och jag tog nu inte seedsen. Vet du vad? Någonting som är viktigare än... Någonting som seeds är viktigare än är ju alltid av nästan precis allt. Förutom det viktiga. Så jag tar detta och slänger ut det. Akta oss från den. Ta seeden och så sticker. Nu vet jag att det här är lite onöjligt. Nu förstör jag ju faktiskt farmen. Men nu är den här faktiskt egentligen inte så särskilt viktig. Jag kanske kommer tillbaka sen och ångrar mig. Det vet jag ju inte faktiskt. Men varför skulle jag ångra mig när jag faktiskt har världens bästa opportunity här. Och få världens bästa ställe att bo i. Så nu tänker jag choppa ner den här.
den kan jag bygga om. Tar vi en torch här, torch där. Torch där, torch där, torch där, torch där. Och det var bara rakt framåt hela vägen. Jag tar torchen här också. Och jag tar dörren också, för det är ju separat. Så där kan ni så, det är separat så. De samlas ju en stack så. Någon kan jag ta, för jag har den här stacken. Det jag kan göra nu är dock att jag faktiskt gör en till vatten. Fast i och för sig vi bor vid hav så. Nu kommer jag faktiskt inte ihåg vilket håll det var åt faktiskt. I princip. Om jag just det var åt det här hållet. Så om jag stiger hit och har jag mat. Så dräcker jag 11 sådana. Så har jag mat så dräcker. Jajamän. Sen så gillar jag att klättra i träd faktiskt när jag liksom spelar Minecraft. Jag gillar att hoppa från träd till träd för att det är ganska kul, för då kan man se lite grann vad man är i princip. Sen så är ju inte jag världens bästa på parkour, men jag kan hoppa från träd till träd. Det kan jag faktiskt. Så vi ser, nu är vi snart vid slätten. Grejen är nu att det här kan vara lite svårt nu att hitta exakt vad det är. Men vi vet att det ligger vid havet, så vi kan följa det havet där och så sticker vi rakt framåt. Så vi snabbt äta lite igen. Så vi kan springa. Vi kan faktiskt ta lite så här också. Sen har jag också en livestream, vad heter det, en livestreamsvärd. Där jag bara livestream, som man bara livestreamar. Och den här har jag tänkt bygga upp ganska bra. Men liksom jag tänker att det är ganska basiskt att göra en livestreamvärd. Det är väldigt enkelt, väldigt simpelt. Så, alltså, att bygga parkourvärd liksom. Alltså, är verkligen så? Men jag kan inte, jag inte borde säga det. Men alltså, herregud alltså. Det verkar så svårt att faktiskt liksom bygga en värld. Va? Men här har vi ganska häftigt ställe faktiskt, tycker jag. Om vi inte fortsätter till en grotta då. Vilket ju... Herregud! Alltså det här hade kunnat bli the death of my death. Det här hade kunnat bli min död där. Så jag måste vara försiktig här. Nu ser jag ju någonting jag gillar. Oh yeah baby. Nice. Nu vet jag inte riktigt vad det är där nere. Just det, de okej. Okay. Det är inget vatten. Alltså jag tycker faktiskt att det där var det smartaste jag någonsin gjort faktiskt. Jag tycker faktiskt ganska häftigt dock att det faktiskt fungerar att göra så. Alltså i det här kör det så, i de flesta spel och så brukar man inte kunna göra så faktiskt. Så man liksom gör så och sen så. Och sen så. Går framåt, gör så. Så kan jag nog ta ironen här. Bara inte lämna ner, för då är jag körd. Har vi mer? Nu kommer någon stör, tror jag. Nej. Jag bara trodde det lät som det. Jag hade dörren öppnas och stängas, men... Jag trodde det var min dörr. Men det var nog dörren bredvid. För det låter... Alltså när man öppnar dörren bredvid, låter det verkligen som att det är min dörr som öppnas. Vilket är väldigt irriterande. Eftersom att jag hatar att bli störd när jag håller på med detta. Oj, vad fan gör jag? Fegnäpp. Fan. Jag kan nog inte. Vad fan blir det kännande? Fan, irriterande. Jaha, nej. Hallå. Bort. Lolo kan bara ha det där. Vad tog jag upp då? Just jag tog upp lite iron och skulle kasta bort. Fisken är inte så viktig. Det ger inte så mycket ändå. Kommer hon att stör, så jag måste stänga av ljudet här. Micken. Och så stör han så vanligt. Så där klippte jag. Kommer jag ha, alltså, senare med den här videon så kommer jag skälla på honom, pappa.
Han ska alltid komma in och störa när han vet om att alltid gör videostreams på, för fredagar, lördagar till 9. Och klockan är... Vi är 28, men jag fan bryr sig. Han vet att jag alltid gör streams och videos samtidigt jag går och lägger mig. Men han skiter i det. Han tror att han tror bestämmer här, men ja, det gör han i och för sig. Men... Ska han störa på när jag försöker bli... Kan man se befordran? Alltså det låter fel. Men kan man se befordran för att man ska bli... För att man ska kunna ha ljusets jobb så måste man bli till... Så måste man bli sedd av de som man ska bli sedd av. Sponsorer, tittare till exempel. Det är en väldigt viktig del av YouTube. Och för att kunna få det så måste man massproducera till YouTube. Vilket jag försöker göra nu. En video varje dag, det tycker jag är bra. Det låter som ett jävla bra motto faktiskt. En video varje dag, det är allt. En video varje dag, det är allt som är bra. Som det låter skitgrymt. Alltså det låter jättegrymt. En video varje dag, det är allt som är bra. Vad är min iron pickaxe? Kan jag hugga ner lite kol? För jag tycker ju, alltså jag tror det var lite mer berg runt om, men annars kan man liksom bo här. Liksom, det är väldigt oplant, men nu så måste jag ju bygga här då. Så väldigt massa kol, det är alltid bara att ha kol. Mycket iron har vi. Jag har 12 iron, så det räcker ju till en chestplate. Vilket också betyder då att jag kan uppgradera min armor. Nu har jag ju redan chestplate, vilket jag tänker, alltså jag har inte chestplate utan jag har chest armor. Vilket jag tänker då att om jag hittar mer iron kan jag använda, köpa det. Eller kan jag ju crafta det. Annars kan jag ju liksom crafta byxor. För nu har jag ju redan... Jag har inte spåren. Nu har jag ju redan typ 1,5 armor. Köper jag byxor, tar jag byxor istället. Så får jag mer. Och då blir det ju tillägg. Tar jag bort det och faktiskt tar en chestplate. Då kan det ju bli lite mindre än vad planerat faktiskt. Att du har chestplate och byxor, alltså det ger liksom samma skydd. Hur allting hullan bullrar. Det som finns här på Curious. Så här är ju ett väldigt stort berg. Man kan ju bo på ett berg också, vilket jag tycker är kul. Men, och bra, men det känns inte bra. Jag ska bara ta lite snö här. Kan man göra snöbollar? Eller, har jag en snöbollar? Lol. Nej, det gick sönder. Fan. Så vi gör då skit vid det och så faktiskt går vi ner här och gör det andra. Jag ska bara luta skärmen lite. Jag känner att den är fel lutad. Oh nej. Om jag fusksover typ. Bara slänger ut den och bara sover. För jag pallar inte ha zombies och skit. Hur det var första videon. Jag tror det var många som faktiskt tyckte att jag fuskade lite där när jag tog Game Mode 3. När jag faktiskt hittade min kropp och hittade mitt hem. Jag tänkte klippa ut det, men jag orkar inte. Eller så hade jag faktiskt nog inte tid. Jag hade tid, men jag orkar nog inte göra det. Och jag tyckte det var dumt att klippa för mycket. För då kanske ni undrar, kanske jag råkar fuska lite. Och jag bara, tänker ni på det ändå? Så jag tänkte så här, hur gör vi så då? Och så blev det. Så nu tänker jag att om jag liksom hugger ut, sätter vi en stor yta och så gör jag som Marcus gör i sina videor. Att jag faktiskt bygger ut och så bygger jag det och så bygger jag det och så bygger jag det. Så bygger jag faktiskt ut någonting väldigt stort och coolt. Så jag tänker att om jag liksom bygger en, kan man säga V, L-hus liksom. Att jag bygger ett L-hus. Ska vi se vad jag menar. Snart när jag är klar med de här. Om ni ser här nu så går det ut hit. Så kan man ju bygga huset typ här. Till hit. Eller åtminstone dit. Som sen går ända hit. Och sen går ända hit. Sen dit. Så det blir som ett typ L-hus. Men just nu behöver jag lägga ut kisterna. Så jag behöver nog börja med att lägga ut blocken och faktiskt bygga ett hus. Så om vi börjar med att bygga huset så här. Som... detta. Och så kan vi kanske bygga ut på det sen. För jag behöver liksom inte världens största hus. Jag vill faktiskt inte bygga för stort.
Vi tar bort den där. För om vi liksom bygger... Okej, vi kan lägga till ett block nu när jag ser hur lite det blir. Så kan vi liksom bygga på annat, säger jag. Sen så är det så att jag gillar att recensera. Jag har alltid velat recensera filmer på YouTube. Alltså som en liten YouTube-grej. Så jag har faktiskt tänkt att se lite nya filmer. Jag tänkte till exempel se Star Wars Rogue One på bio. Och eftersom att det är en story där... Jag tror han heter James Earl Jones någonting. Rösten för Darth Vader. Han kommer ju vara med i Rogue One. Hans faktiskt är originalrösten för Darth Vader i både ettan, i både fyran, femman, sexan och till och med trean, så har han några enstaka dialoger. Då har han liksom när han pratar med kejsaren typ där i slutet, eller Palpatine som han då heter i trean. Ettan, tvåan, trean heter han ju i Palpatine heter han ju det. Så då tänker jag nu, skit i det. Nu håller jag på med detta. Så nu tänker jag att man faktiskt inte bygger något här, utan faktiskt bara det här är bygga ut området. Då skulle jag ju faktiskt kunna bygga något annat här. Då skulle jag faktiskt kunna bygga dörren här. Än så länge. Så man lägger ut dörren här då. Sådär. Så bygger jag så att det är huvudtak. Alltså så att det täcker ovanför, precis ovanför huvudet. Så gör jag en andra våning med lite andra smått och gott. Som ser här nu så går, alltså blocken tar ju slut ganska fort. Jag har redan slått ut på, tror jag, 50 block. Alltså nästan 60, jag har slått ut på över 70 block nu så. Vilket inte är så jättebra, men om vi tar huvud... Det här. Tar vi och gör slabs eller stairs av, ja, ni vet, av trä, av sten. Så ja, här sten ska bli trä nu, eller ska se slabs. Så då gör vi så här. Och så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tar man det och så gör man så. Och det var fel håll. Gör man så, så. Man sista där. Så kan man faktiskt till och med göra... Nej. Jo. Man gör räcke här. Men jag vet inte, det kan man göra sen. Senare. Så här kan man ju ha andra våningen där man har liksom sovplats och allt. Sen vill man ju gärna ha fönster. Tog jag glaset till det? Har jag glaset till det? Nej. Det har jag faktiskt inte. Så då skulle man faktiskt kunna göra glas lite sen. Har vi ens block tillräckligt? Ja, vi måste ha tillräckligt block, annars så får jag fan damp alltså. Inte för mycket här och för då ser det weird ut bara. Annars ska jag faktiskt bygga ihop det så här. Ska jag faktiskt till och med bygga ut här också, men det är sen det. Nu har vi kött upp här. Ska vi köra höger i tak här nu bara för att det är kul. Ska vi ha tak där sen, alltså, så man kan vara på taket. Nu var det en dum idé, men vi går och fixar. För nu är det svårt att komma upp där ifall jag fortsätter, men jag kan nog nå dit. Så vi behöver för taket också, så. Sen kan vi liksom bygga träräcke, vi kan bygga stenräcke också, men det ser ganska fult ut. Det ser mer ut som slott och det är inte det riktigt meningen. Så jag kan nog ta trä istället och så.
Det kommer vara svårt där, ja. Så man kan ta trä för att komma upp. En, två. Kan det räcka, tro? Nej, det gör jag inte. Det är knappt i hälften. Jo, det gjorde lite mer än hälften. Det går. Vi löser det. Så hoppningsvis så blir ljudet bättre på den här gången på mikrofonen. Annars så kan man faktiskt lägga in dem här i en bonuskanal. Som jag inte gjort, bonuskanalen, men jag kommer göra en bonuskanal där jag lägger in dåliga, failade videoklipp. Som är väldigt viktiga att se om ni vill se dem. Annars så gör jag en notisvideo ifall de hamnar där. Ifall ni så gärna vill se dem. Men om ni gillar de här videorna får ni gärna gilla dem. Annars så är det bara att kolla på dem. Om ni gillar dem så får ni gärna klicka på gilla, för liksom, om ni inte tycker om att gilla så att andra kan se det, så kan ni dölja er gilla-lista som en privat lista så att ingen kan se dem. För liksom, jag gillade en massa konstiga videoklipp som inte riktigt var kul att för andra att se att jag gillade, så då gömde jag dem i en spellista. För gillade videoklipp är egentligen bara på en sida. Alltså på gjort på en automatisk spellista. Så det är egentligen inte där. Alltså det är där, men du kan dölja det. Och det har jag gjort så. Ingen kan se vad jag gillar sidor. Liksom, annars kan liksom all vän som helst se vad jag gillar. Och det är inte kul egentligen. Sådär. Nej, så bara inte. Jag kan faktiskt lägga... För det är slav där, så då kan jag faktiskt lägga en kissa här. Och faktiskt kunna öppna. Där kan jag lägga ugn. Nej, jag kan inte öppna den där lilla. Jag vet inte om man kanske kunde öppna den om bara liksom täcker halva, men... Man kan faktiskt göra ett kök här. Liksom lite mer där och så. Jag har tillräckligt. Ja. Kan vi göra liksom... Jag har bara till en look. Kan vi lägga den där? Kan vi liksom göra där och sen där och så? Kan vi göra nu? Kan vi liksom göra fortress här typ? Nu behöver jag ficklampa. Alltså varför ser jag ficklampa här? Det är egentligen fel. Så nu kan jag bara dekorera stället. Jag kan bara lägga ut säng och så. Jag tänker att om man typ tar och gör slabs av någonting. Det ska gå att få många. Om man lägger ut tre sådana. Ja. Då kan liksom göra slab runt om sängen liksom. Kan jag gå över där? Ja, det kan jag. Det där är liksom inte vänt precis att hjälpa om man. Det går att lösa sig. Det kan man lösa. Alltså jag tycker det ser okej ut. Det är liksom inte bäst, men... Jag tycker det ser okej ut. Det kan man liksom kanske lägga... Den där typ. Hur gör en kyrk kan man göra så. Och det är till med natt så. Sover då. Och vet du vad det betyder? Det betyder att det uppdraget är i princip också klart. Så, nu måste jag tyvärr säga att det var allt för den här videon. Vi kan göra tak nästa gång. Eftersom att vi har ju tid. Men hur ska vi komma upp taket, det är ju frågan. Så, ska vi ta stege? Eller ska vi ta som trappa igen? Fast vad ska då trappan vara, tänker jag. Annars kan man ju liksom göra en liten enkel variant där man fortsätter trappan och den fortsätter upp så. Eller man bara får ta trappan och sen fortsätter upp därifrån och sen så upp så. Men då kan vi komma iväg för ficklampan. Eller torch. Är det ficklampan på svenska? Jag tror det. Jag tror det. Fackla är det.
Så i alla fall det är för den här videon. Tack för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni gillar den här videon. Hoppas ni ses i nästa video. Det här var skitkul om ni kommer till nästa video. För det börjar bli ganska tomt nu på visningarna. Men om ni fortfarande gillar de här videorna. Om ni har sett 1, 2 och tänker se 3 och har sett den här. Så får ni gärna se 4 också. Jag har skrivit upp alltså skit länge på mitt schema. Jag kan snabbt rabbla upp den sista jag har skrivit ner. Den sista jag har skrivit ner är episod 9. Så det är episod 9 är planerad. Så det är ganska mycket planerat framför. Sen så har jag ju återkommit, som ni redan vet. Om ni inte sett det kanske innan. Ni kan ha sett innan. För er som kanske kollat på innan. Men Skyrim Walkthrough. Non-commentary är, har jag börjat om igen. Jag har inte börjat om, men jag fortsätter med det. På grund av att den 28, om bara 6 dagar, så kommer det upp en ny uppdatering till det. Och då kommer jag döpa om den här serien. Så att det kommer vara episod 10. Som kommer ut den fredag 28, klockan 20:00. Kommer den videon upp. Så det är ingen stream då. Jag har till och med ställt in de flesta streamarna nu. Det är liksom ingen stream på fredag, ingen stream på lördag. Så ska jag stryka det. Oj shit, jag har en gammal tallrik här. Äckligt. Så jag ska ta snabbt penna och skriva ner det. Men i alla fall, tack så mycket för att du kunde kolla på mig. Hoppas att vi ses i nästa video. Och som ni vet, nu va. Som alltid, stay awesome. Men nu har jag bara en sak att säga. Ibland så glömmer jag outron. Men gör jag det så... Det är inte så jätteviktigt. Men gör jag det så glömmer jag den bara. Det ska vara med, men ibland så glömmer jag den. Men tack så mycket för att du kunde kolla på mig. Hoppas att vi ses i nästa video. Och som alltid, stay awesome.